Consument Lexicon. Consument Lexicon. Consument Lexicon. Har du inte handlat två nu? Jag är två minus. Åh, stekpanna kan du då? Tar och blippar in den här då. Vadå 700 spänn? Det står ju 650 kronor här. Men har du räknat med momsen då? Moms? Vad fan är det? Ja, men det är en skatt. Skatt? Vad? Ja, men det är en skatt som du betalar till slut på varor och tjänster. Kom igen, alla gör det. Det finns olika procentsatser. Men jag tar utan moms då. Jag köper den utan moms. Nej, men det kan du inte göra. Nej. Inte. Nej, alla betalar moms. Jaha. Ja, då får det bli så då. Konsumentlexikon.